Hello, marhaba, hola! Välkommen till julkalender 2017 med Pradip! Det är jag. Med klappar! Ja. Äsch! Från och med den 1 december till den 24 december kommer jag att lägga upp en ny video, en ny utmaning, en ny challenge till er varje dag som ni behöver göra. För att den 25 december kommer jag att nämna en vinnare här på YouTube. Och den person som vinner kommer att vinna lite fina priser. Mycket bra priser av mig. Men jag kommer inte avslöja just nu vad det är för priser. Så ni får vänta till den 25. Så det som kommer att hända är att efter ni har gjort de här utmaningarna så kan ni antingen lägga upp det på YouTube och svara med er video på kommentarsfältet. Eller så kan ni också hashtagga julkalender 2017 med Pradip. Så kan vi se vem som vinner. Och detta tävling gäller för alla som bor i Sverige, alla som kollar på den här kanalen. Vilket är inte så jättemånga. Men! Utmaning nummer ett, eller lucka nummer ett kan man också säga. Det är en superduper svår dansmove som jag kommer att lära ut till er. Detta dansmove används av många kända dansare säkert och många musiker också. Bland annat Ed Sheeran på en av hans konserter. Och det går till så här. Man tar ut sin höger hand. Är ni med? Man tar ut sin vänster hand. Man går ihop i knä. Kommer in och... Jag visar även från sidan, för ni som inte förstod det. Höger hand, vänster hand, kommer ihop, knytnäve och... Och detta kallas för hamsterdansen. Så där har ni er första utmaning. Kom ihåg att efter ni har gjort klart utmaningen så lägger ni upp det på YouTube och svarar här nere på kommentarsfältet för den här videon. Eller så kan ni också lägga upp på Instagram och hashtagga julkalender 2017 med Pradip. Så tack så jättemycket för det här gången och vi ses snart igen.